Året är 1912. Kakan alla vill smaka. Kokosnötskaka. Idag så kommer vi baka ur Finare matlagning från P.A. Nordstedt och Söners förlag. Boken är från 1912 och då kostade den 2 kronor. Undrar vad den skulle kosta idag då? Här är jämfört med ungefär 200. Men jag har suttit och bläddrat i den här och kokosnötkaka. Det är vad vi ska baka idag. Inga bilder, knapphändiga instruktioner, men jag tror på succé. Ingredienserna, det är de här som vi kommer använda idag. Och som ni ser så använder vi 210 gram av allt. Jag vet inte varför just 210, men det ska vi göra. Och man börjar med att tvätta smöret. Det tror jag inte att vi behöver göra i nutid. Så det struntar jag i. Och så ska man röra det tills det blir vitt. Då tillsätter man socker, äggulorna, mjölet och den rivna kokosnöten. Sen rör man försiktigt ner dem till hårt skumslagna vitorna. Så det står ingenstans om att man ska vispa dem, utan de ska bara vara hårt vispade. Det blev en tjock smet av smör, äggulor, socker, vetemjöl och kokosnöt. Och nu ska vi alltså vända ner de här hårt slagna äggvitorna. Sen ska man dela den här i 2 eller 4 stycken bottnar som man lägger på fat. Det här måste jag fundera lite på. Annorlunda sätt att baka. Smeten gick ihop sig och 1912, då kanske det var vedertaget hur man gräddade saker på fat. Jag vet inte vad det betyder, så jag kommer dela upp den här i 4 lika delar och lägga på plåt med bakplåtspapper. Och sen så står det att den ska bakas i svag ugnsvärme. Inga grader, ingenting. Så jag har satt ugnen på 150 och tänker att det är ganska svagt. Bottnarna, de håller på att gräddas. Jag har satt tiden på 25 minuter och tänker att det kanske räcker. Och annars får de bakas lite längre. Och nu ska vi göra kristyren. Då så står det ingenting om hur man gör den. Men det ska vara 210 gram pudersocker. Borde vara florsocker. 2 äggvitor. 1 citron. Det står inte hur citronen ska i, men den ska i. Och jag tänker nog testa till en början och riva lite citronskal. Och är den liksom för tjock, då har jag i lite av saften också. Och till garnering 50 gram riven kokosnöt. Så mer kokosnöt på kokoskakan. Ja tack! Bottnarna är klara, de är fasta, fina, fått en liten brun färg runt omkring. 25 minuter var perfekt, men nu till huvudbryn. Huvudbryn? Huvudbryn? Jag vet inte vad jag pratar om. Men det står så här. Bottnarna läggas sedan, medan det ännu är och varma, på varandra. Mellan varje kaka läggs kristyr och kokos. Tårtan beklädes och garneras med kristyr. Så vi ska alltså ha
kaka, kristyr, kaka, kristyr, varma bottnar och kristyr. Det låter ju som att det här kommer bara smälta och rinna ut, men vem är jag att säga emot, vad heter boken? Finare matlagning från 1912. Nu kör vi! Så! Det här gör ju ont i kroppen. Jag testar. Testa lite. Om den smälter eller hur beter den sig? Ja, jag vet inte. Den smälter ju inte just nu i alla fall. Vi får se vad som händer sen. Så, och så var det kokos här då. Häll på med nästa botten. Alltså det blir wobbligt, den rör sig. Men jag kan tänka mig att när den stenar så kanske det här kommer bli hur bra som helst. Men wow, vilken märklig kaka, fast det doftar helt fantastiskt gott på riktigt. Tänk dig typ en jättestor kokostopp. Jag ska se till att fota den här lite grann, sen ska vi provsmaka. Gillar ni den här filmen? Lämna gärna en tumme upp och prenumerera på min kanal. Kolla in höjden på den här. Jag är nöjd att jag valde att göra 4 istället för 2. Man hade ju valmöjligheter. Och nu är det dags att provsmaka. Den här var jättegod. Saftiga bottnar. Gott med den här kristyren som gav det lilla extra söta. Och citronen bara lägger sig lite fint ovanpå. Så bra!